Inslaget presenteras av Aros Måleri och Kids Brand Store. Henrik Kjellson, seger här uppe i Falun. 7-1 blir till slut. Vad säger du om kvällens match? Vi har en jättebra defensiv match. Och sen så sätter vi dit lägena när vi får dem. Så en riktigt bra bortamatch. Ja. Mm. Ni var kanske inte helt nöjda med defensiven i hemmamatchen mot Falun. Vad är det ni gjorde bättre idag? Nej, men vi samlar ihop det bra. Kommer ihop och de får gå utsida. Det målet vi släpper in är väl lite slarvigt också. Han ska inte få komma igenom så. Så blir det straff. Och det är en riktigt bra straff. Så stora hela det blir en jättebra match defensivt. Mm. På tal om defensiven, kollar man till serien så har VSK släppt in minst mål den här säsongen. Hur känns det som målvakt och se resultatet? Det är klart att det är skönt. Och titta på tabellen och se att man släpper in minst mål. Sen är det väl en sån här match som idag, så jag tror inte jag har något skott på mål förutom straffen. Då. Så under säsongen så har vi haft ett jättebra försvarsspel. Allihopa. Man är nöjd när man tittar på tabellen. Mm. Där toppar VSK just nu, serieledare. Hur känns det? Jättebra såklart. Det var kanske inte så många som trodde det inför. Men vi har gjort en riktigt bra första halva på den här serien och vi får fortsätta på det spåret. Tack så mycket. Tack. Martin Landström, seger här i Falun. 7-1 blir det till slut. Vad säger du om kvällens match? Nej, jag tycker vi har en bra bortamatch. Påkopplade från start och ödmjuka i uppgiften. Och så bryter vi ner dem, jobbar hårt. Så det är 2 poäng bara. Var målet här uppe och vi åker med 2 poäng och 6 plus mål, så vi är jättenöjda. Mm. Det var inget ordentligt snöfall, men det låg en liten hinna på isen när matchen igenom. Hur var det? Ja, det är klart att det är skillnad mot att spela hemma på våran is som är hemma i Rocklundahallen. Vi gör det bra på ett bra sätt tycker jag. Vi tillåter oss själva att spela och tappa boll, men då tar vi tillbaka den och så spelar vi stort och rejält och jobbar hårt. Så. Det är ingen skönspel idag, utan vi bryter ner dem med vårt sätt att vara, och det är skönt att vinna matcher på det sättet. Mm. Du gör 2 mål, lite annorlunda mål. Du får bollen till dig och snappar upp den 2 gånger om. Berätta om dina mål. Ja, jag försöker ligga och läsa lite så här, när de börjar bli trötta och spela på mindre marginaler. Jag lyckas snappa upp 2 och sätta dit dem. Så det är kul att det är utdelning, orkar man jaga. Skönt lite mål? Ja, framförallt när man brukar snor dem så där. Ännu mer energi till att ligga och läsa. Så det var kul, men det var inga viktiga mål egentligen. Så det, men ja, vi vann med 7-1 och det var vad vi skulle göra. Mm. Första gången på väldigt länge. Det är lika många spelade matcher för topplagen i serien. VSK leder nu. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Vi har varit med toppen hela serien, men det är 13 matcher kvar också. Så vi hinner ändå mycket, men vi sitter på var kvar där uppe och hugga om första platsen. Tack så mycket. Tack så mycket.